analysera. Och det är alltså 43 gången som vi firar årets Skåne denna gång. Och här är Jesus speciellt. Varmt välkomna till manskören Team Ola! Yeah.
vad ljuger man för? Men sen väl på scenen så svänger det. Vad är det Nisse som gör att det svänger? Ja, de gick precis av scenen här, det är Affe, Janne och Marcus. Som kom och nu kommer det, har det kommit en till. Vad skiljer de åt? Ja, alltså musikaliskt är det ju så att du står på en ganska stabil grund, men vi försöker ändra lite varje platta som görs. Så denna gången så har vi... Hey you old man sitting by the lonesome road. Some time you're quitting, life's so tight, so long. Yeah.